Jag har suttit hela dagen framför tvn. Det är det ingen som vet. Mitt fönster ut mot världen ligger bredvid och väntar på att dela ut min verklighet. Jag behöver bara en sekund av min dag så jag kan visa länder mitt fantastiska jag. Behöver bara en sekund, allt det andra det är det ingen som ser. Och det enda som betyder något är att jag verkar ha det bra. Det enda som är viktigt nu är att visa de andra. Visa de andra. Och det enda som jag måste nu, måste fånga en sekund. Det enda som är viktigt nu är att visa de andra. Visa de andra. En sekund om min dag. La ta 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 da. Det fanns en tid där allt var på riktigt. Vi skålade och såg varann i ögonen. Men så kom en tid där annat blev viktigt. Att visa hela världen att vi har en lycklig giv. Jag behöver bara en sekund av min dag så jag kan visa länder mitt fantastiska jag. Behöver bara en sekund, allt det andra det är det ingen som ser. Och det enda som betyder något är att jag verkar ha det bra. Det enda som är viktigt nu är att visa de andra. Visa de andra. Och det enda som jag måste nu, måste fånga en sekund. Det enda som är viktigt nu är att visa de andra. Visa de andra. En sekund om min dag. En sekund om min dag. Jag ska visa hela världen hur det är att vara lycklig varje dag. Se vad jag har bra. På sociala media, där kan du se vad jag är. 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 En sekund om min dag.